Slik har ju stött några breda. 2 kilo. 2 kilo alltid. Så snö där kan man. Nej! Ja, vi tänker så här. Det är inte lika kött med det. Bye bye. What are you doing, you stupid piece? Bye bye. Bye bye. Oh my god. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Oj, oh shit. Haha, big brother. Oh my god. You ever weird man. Okej, så gör nu. Men då Bowser. Au. Kom in. Jag vet inte vad skit är. Okej. Nej, det är shit nu. Let's go. Men här är det bara att hjälpa nu. Ja, det är för efter. Säg för efter. I will not. Vi har sökt när det är kan det här. Ja, glömt att då. Hur slides så gott hash. Han tar det. Hello. Feels Smooth. Fuck acrobatic, eh? Vem shit? Nej. Believe me, bro. It's been too long. Oh, jag tror jag ska spela. You should know. Jag borde spela det för ofta. Hur menar du? Det är alltid så. Wow! Jag ska tänka det där. Wow! Jag ska tänka det. Wow! Nice. I'm okay. Wow! Oh. Vi kan inte klart det gjort. Jag ska tänka nej. Nej, jag får bara boja. Gör det nu. Det är awesome. Men ja, och han ska vi göra. Oh my god, that's man. 3. Så läst det. Jag vet inte vad jag efter det. Brother, come back. Nah, I'm good. I like this. Whoa! I like this. Borde egentligen för dum. Inte. Nej, jag tänker. You're so fat. Oj, det känns för fancy. Alltså, vi skulle ju rum med det. Oh my god. Oh my fucking lord. Klart akkurat. Okej, vi är. Ja, här är det. Jag vet. Så, okej. Nice. Okej, börja med att lägga ut det då. Oh! Oh, come on, man. Slaktade det. Kan man klara det? Fuck. Alright, då börjar bara ett köken. Skifta kameran. I'm out. Wait for me! Ah, fuck. Wait for me! No! Sorry! Clash of the Dream show. I'm so bad to come with it. Jag bara nej. Jag bara som förbättra mig, det går. Nice try. God damn it! You're too superior! Ow! Gosh dang it! Men det är klart rekord med er. Are you sure? Are you sure? Pretty sure. Vad gör? Jag hade där vi cloudrest för dig till att klara. The fuck? Busse? Jag kan se. Innanför frist, jag vet. Vi tar ju bara i rullen. Ja, kör. Tack till bara Iver. Så att jag finns här. Alltså, kroppen det där som blir. Det är så gott att jag faktiskt klarar det. Slava. Det mest att det är teamwork inte riktigt till det går. Men ja, hur vet du vad jag kom till att bort? Du ska döja också. Ja, men...
Ja, man är jätte men faktiskt säger någon där. Ja, där. Vilka ska du göra nu? Nej, en hel alltså. Du är inte snäsch. Man glad. Jag hade kanalbanan om möjligt. Gå på med det att det var. Ja, man gör det i kött när du kör Roger. Ja. Vad kom till det? Jag vill helt säga ett några snurr. Är det du ska göra? Nej, men vad ska Luigi säga? Varsågod. Vi tar gå bäckar på här. Who's there? Alltså där ska vi. Okay, you ready for this? Shoot it wild blue. Wild blue. Det här är inte Uppland i Spanien. Shit. Det är ju t-shirt nu. Nej. Ha? Det är 10 sekunder men vi sminks inte. Ja, men Uppland har ju kommit fram vid t-shirt. Jag borde ju Jag är nog också säker. Ja, det är mycket bra. Så bra. Ja, det känns så. Väl klara. Det är ju det jag ska göra. Vi gör det så först. Ja, Så det är mycket under den. ja, men jag ska istället klara att slå det. Vad snackar du om? Så vi kan ta in nice nu. We're gonna glitcha the shit out of this game. The shit out of it. Oh shit. Ow. No! No! Vi bara kommer. Wow, så där. Oh. Rens society. Ah, gosh. Jag kör där mat. Stupid ass Vad plant. nya det. Ja, nej, kom. Lägg an. Yeah! It's so good with this well. It's good! It's so good with this well. Ja, ja, okej. Vi kan det så. Oh, what the You didn't expect that. See my moves? Ja, vi tar klart 100 kronor. No. Tyst sushi. Du vill cykla av Oakland fram. Ja. Kan vi ha under den här? Oh ja! Det är ner. Fint. Jag kan någonstans. Ja, jag ska evita. Han vill också. Edo. Jag såg honom på att trusta. Bra. Ah, ska inte rummet. Här. Oh! It's a goal! And he's out! Nej, man klarar hoppa ner. Jag vet, det är just aftondet. Inte snabbt det var. Shit! Look at that, he's in Så it! vänt är det. Så nära. Nu klart det ångat. Okay. Inte like that. Lyckas med det. Full confidence.